Slarvar man och där är 4-0. Och här istället gör Filip Eriksson sitt andra mål för matchen. Där och serverar Eriksson som gör 4-3 för bortalaget. Här kommer Albin Sjögren med Filip Eriksson. Eriksson, det är 5-2. Ja, det känns nästan spiken i kistan, även fast man inte ska säga så. Samuelsson trycker dem framåt ut på arenan. Här är Eriksson och det är mål. Vilket avslut, Filip Eriksson. Filip Eriksson på diagonal över till Arén och då räddar trollen, men Eriksson slår returen i mål till 1-6. Vistorna kurar och kugan blir utanför. Så slarvar Eldon i sin passning, så spelar det igen. Filip Eriksson över till Arén, tillbaka till Eriksson i mål. Och då har vi en tremålsskytt. Hittar Filip Eriksson och det är 2-0 till Storvreta. Vilken chockstart! Slarv här i Eriksson. Och där är det mål, jättefint mål! Ja, de här sista sekunderna för att hålla i och ha match in i tredje. Rutt över till Eriksson och då blir det istället mål med 10 sekunder kvar. Arén där som hade skott. Över då på nytt och Arén ska lyckas bättre den här gången. Väl att spela till Eriksson som sätter första målet efter 2-6. Med sånt bundansvärt ändå lyfta fram de här tiderna. Eriksson. Fan middag efteråt direkt. Sticker in den till Filip Eriksson som gör... Nu vänder det igen. 2-1 läge. Han springer och springer och han gör mål dessutom. En retur från Ren som... Det var fel och så är det öppen mål för Eriksson som reducerar. Ja, han är stensäker. Läger av Eriksson i mål! Och då är det 1-3 och så där får ni intervjua Eriksson. Så Eriksson får bollen bakom sig, kan ställa om och ställa med det spelet till andra hållet. Och så Nils Petten öppnar passning och bara får Eriksson i mål! Och då är det... Eftersom håller Foxby här för Jonsson kommer i tappa bollen 3-1 åt andra hållet. Fox ensam då, Sjögren hittar Eriksson! Och då gör han hattrick mot Växjö igen! Och Filip Eriksson som sätter dit den till 7-4. Stunden och får den också och då sitter den sjätte matchen i rad som här kommer kvitteringen. Så snabbt kan det gå. Och så smäller det igen. Eriksson den här gången. Han vänder hem. Ja, den igen. Här får Andersson den. Lägger den bort. Ja, det är Larionov Petersov. Tagga till. Edin Omanovic. Så kan det vara. Ja, det återstår att se. Och där sätter då Filip Eriksson och utökar ledningen till 2-0 efter endast 3. Bra i skåpträckningen också. Och hjälper Klinsten en fördelaktig. Då kan vi få mot ett åt andra hållet. Eriksson 2 gånger om och... Då är det ju för Växjö att återigen här kommer det inte åka. Andersson ska se vad som händer där. Och det är Filip Eriksson. Eriksson, ja, det är fullt enkelt. Som helst här. Eriksson skjuter i mål och då blir det kostsam för Storvreta har vänt 2-4 till 5-4. Och det är väl ungefär andra halvan av matchen. Eriksson ska väl göra 10-5 här också. Kidske som sjabblar till det och Eriksson gång på gång i den här säsongen mot just Storvreta. Eriksson är bra mottagning. Backen har slutet, sitter för 2-0. Albin Sjögren. Sjögren kikar mot bortre. Ska han skjuta själv härifrån? Nilsbert med mindre än 10 sekunder kvar. Och då kommer Eriksson för skottet i mål! Det kvitterar till 6-6 med 6 sekunder kvar. Mellan benen här på Andersson. Knutas tar över och det är bra avbrytning här från Tobias Gustafsson som sen ska sticka åt andra hållet. Har möjligheten att spela den till Arena. Arena över till Eriksson. Och mål! Jättefint spelat Storvreta. Det börjar Knutas. Sargen vill han upp den till Kasper Hedlund. Då kommer Filip Eriksson snabbare än Hedlund. Eriksson för 1-1. Och gör sitt första byte här i tredje perioden. Ingen åtgärd för högklubba. Här kommer Eriksson i mål! Eriksson kvitterar för 6-6. Det är räddning, även om det är rutiningripande för Lilja, att han räddar en så pass enkelt som han gjorde. Åström, det kan komma mer här från Eriksson. Storvreta har vänt målet till 2-1. Filip Eriksson senaste målskytt.